Kristina Schollins nya karriärsdrag, sensationella beskedet om stjärnan efter alla år. Kristina Schollin, 83, gör comeback på Dramaten. Efter alla år utanför Sveriges nationalscen är skådespelaren tillbaka. Jag ska stå på scen igen, skriver hon på Instagram. För första gången sedan 1993 är Kristina Schollin tillbaka på Dramatens scen. Den 83-åriga skådespelaren gör nu sensationell comeback efter över två decennier utanför Sveriges nationalscen. Detta berättar hon om själv i ett inlägg på Instagram. Nu är det officiellt. Jag ska stå på scen igen. Efter 25 år återkommer jag till Dramaten, skriver Schollin på Instagram. Schollin kom in på Dramatens elevskola 1958 och fick därefter en framgångsrik skådespelarkarriär, bland annat på teaterscenen. Som anställd skådis på Dramaten gjorde hon bland annat bit i Arnold Weskers, Rötter och Nerissa i Köpmannen i Venedig. Nu väntar en uppdaterad version av en riktig klassiker för Schollin. Skådespelaren, som på senare år främst setts i Kanal 5, S-reality-serie, Wahlgrens värld. Där dottern Pernilla Wahlgren och barnbarnet Bianca Ingrosso är de stora stjärnorna, berättar att det är Macbeth som väntar. Nu ska hon göra rollen som drottningen i den klassiska uppsättningen. Jag ska göra drottningen i Macbeth, en uppdaterad klassiker av Jens Olin och Hannes Meidel. Den här videon spelade jag in i Spanien eftersom jag inte kunde närvara på pressträffen på lilla scenen i morse, skriver hon. Premiären sker i februari 2022 och i övriga roller märks Hannes Meidel, Maja Hansson Bergqvist och Kjell Wilhelmsen.